Två platser kvar till morgondagens veckofinal. Kampen står mellan Kristina Ryding från Örebro, gymnasielärare som gjorde sin författardebut med romanen Hampe och kärleken och nu skriver på uppföljaren Hampe och hemligheten. Målgruppen är bildade äldre damer. Bredvid henne Peter Georgsson från Täby på gården i Ångermanland drar eran skog så ofta han hinner. Annars jobbar han som kock, det ligger i släkten. En god gryta är det bästa han vet. Jennifer Ljunggren från Halmstad, IT-konsulten som gillar idrott, tränar combat, lite löpning och åker skidor. Och så hinner hon med att träna sonens innebandylag. Victoria Eklund Wiklund från Boden, mode- och designstudent som känner lite extra för festklänningar. Något hon inte bär när hon styrketränar eller spelar basket. Och så Henrik Månsson från Norrköping, handläggare som ägnar fritiden åt studier och hellre läser skönlitteratur än sitter framför datorn. Gillar när det går fort på mountainbiken i skogen. Jonas Hernstig från Mölndal, golfspelande kommunikatör som bänkar sig i tv-soffan när det bjuds på golf. Han och kompisarna skriver och tipsar på egna hemsidan om olika tv-spel. Bredvid honom Marianne König från Bromölla, fritidspolitiker i Bromölla för Vänsterpartiet, målar med akryl och vattenfärg och är med i programmet för att bräcka sin son. Och en till vänsterpartist har vi David Höglund Velasquez från Uddevalla, taxichaufför med stort intresse för chilensk kultur och engagerad i brottning. Och tävlingsledare ikväll, som vanligt, Rickard Olsson! Hej, hej! Hej, hej! Välkomna till Vem vet mest? Det här är ju programmet där ingen kan allt, men alla kan något. Så är det och så förblir det. Kristina, läget? Under kontroll, tack. Ja, men det är skönt att du sitter ner här på pultet. Brukar det blåsa så hårt? Så vi får se hur det går idag. Jag har hört det, ja. Vilket århundrade inleddes stormaktstiden i Nederländerna då bland annat holländska ostindiska kompaniet grundades? 1600-talet. Ja, titta, det går bra. Peter, till vilket nordiskt land hör ön Falster? Danmark. Ja. Och Jennifer, vilket förnamn delas av de välkända sångerskorna Ternheim och Bok? Anna. Mm-hmm. Plinga på fint här, Victoria. Känner man lite press då, eller? Någorlunda. Mm, vi får se hur det går här då. Vilken exotisk fågel har gett namn åt en grupp tulpaner med fransiga, vridna kronblad? Papegoja. Papegojtulpaner, papegoja. Henrik? Ja. Vilken nationalitet hade den första kvinnan i rymden? Ryska. Mm. Valentina? Någonting. Tereshkova. Jonas, vilken Julianne spelar en Alzheimers drabbad professor i Still Alice, för vilket hon belönades med en Oscar 2015? Moore. Marianne, i vilken stor sjö möts Dalslands, Värmlands och Västergötlands gränser? Vänern. Mm. Och David? Kolla. Vad heter filmen från 2015? 50 Shades of Grey. Jajamensan, har du sett den? Jajamän. Läst böckerna också? Frugan har. Aha. Bra vecka. Händer något? Bra vecka. Det var en bra vecka, jag förstår. Kristina, vilket ord kan både avse en fotbollsserie och ett kriminellt gäng? Liga. Så är det. Peter? Vilken Meryl spelade kokboksförfattaren Julia Child i filmen Julie och Julia? Streep. Mm. Jennifer. Yes. Vilken stor indonesisk ö där Jakarta ligger har gett namn åt en utrotningshotad art av noshörning? Java noshörning. Nu då, Victoria. Vilken är Storbritanniens fjärde riksdel utöver England, Skottland och Nordirland? Wales. Ja! Nu är du inne i andra omgången. Henrik, vilken macka kan du glida på enligt ett klassiskt uttryck som beskriver framgång utan vidare ansträngning? Räkmackan. Mm. Jonas, vem har skrivit sagan Elddonet? Nej.
H.C. Andersen. Jo. Mm. Det kunde Marianne från Bromölla. Men du får en annan fråga, Marianne. Av vilken världsreligion som förknippas med meditation är lamaismen en variant? Buddhismen. Mm. Och David? Amen. Vilket djur var det som sket på broa i Idas visa Lille katt? Var det kon? Ja, ho som sket på broa. Annars brukar jag säga om katter att när katter skiter så sprakar det mycket men blir små högar. Så här, ungefär tomma tunnor skramlar högt. Kan man också säga. Kristina, i vilken världsdel ligger Syrien? Asien. Mm-hmm. Mellanöstern ligger i Asien. Peter, i vilket land är Amsterdam huvudstad? Holland. Mm. Fasligt vad det plingar här idag. Jennifer? Mm. Från vilket land kommer fotbollsklubbarna Roma, Inter och Juventus som alla blivit nationella mästare? Italien. Ja. Victoria, vilken färg heter jaune på franska? Gul. Ja. Henrik? Kom an. Om vilken diktande edit som avled 1923 handlar Ernst Brunners avhandling Till fots genom solsystemen? Södergran. Jonas, vilken är Sveriges största ö? Gotland. Mm. Marianne, vilken stad är provinshuvudstad i kanadensiska Ontario? Jag vet inte. Toronto, ja. Då är det. David, vilket grundämne heter carbon på engelska? Järn. Det är kol som är carbon. Alla åtta är med in i den andra omgången. Det stod klart ganska tidigt här i första. Mm, det var bara 5 felsvar i den första omgången. Men här kommer det att bli fler. Det kan vi räkna med i den andra omgången. Alla har fått en lampa och David, är du som får börja? Amen. I vilka två världsdelar ligger Kaspiska havet? Asien och Afrika. Asien och Europa hade varit rätt. Det låter rimligt. Mm, det är rimligt. Kristina. Från vilket land kom vinnaren av Vasaloppets herrklass 2015? Sverige. Norge. Ja, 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 ja. Petter Eliassen. Mm. Vet han i år. Peter. Det plingar ju så bra i första omgången här. Hoppas. Vilket svenskt riksdagsparti förkortas KD? Kristdemokraterna. Den var jättelätt. Mm. Peter, nu är det du som får köra på. Ja, vi tar nummer 5. Henrik, vilken av de svenska storstäderna hade flest stjärnbeströdda restauranger i Michelinguiden 2015? Stockholm. Mm. 9 stycken Stockholm. 6 stycken Göteborg på andra plats. Henrik får fortsätta. Ja, 2:an får tillbaka. Okej, Peter. Mm. Vilket århundrade uppfann Johan Gutenberg boktryckarkonst? 1500-talet. Backa bandet. 1400-talet är det. Då tar vi nummer 3. Jennifer? Ja. Ja, Jennifer, vad heter sångerskan? Carola Häggqvist. Ja. Hon har ju sånt vibrato, Carola, att man får ta en åksjuketablett för att klara av de där vibratorna nästan. Jennifer, fortsätt. Ja, då tar vi Jonas. Nummer 6. I vilket land ligger Ulsan, dit Kockumskranen skeppades iväg från Malmö 2002? Ukraina. Sydkorea. Ja. Då tar vi 8. Då är det David. Vilket ord kan både syfta på en typ av grus och på en person som inte har ett förhållande? Singel. Ja! David, hur gör vi nu då? Kamrat 7. Marianne. Ja. Vad heter Sveriges högsta orden som instiftades 1748 av Fredrik den första och bland annat förknippas med blå sidenband? Nej. Serafimer orden ja, är det. Mm. David, går vi tillbaka till 1. Kristina. Vilket kemiskt tecken har nickel?
Ni. Ni. Ja. Mm. N har kväve. Ni är nickel. David. 6. Jonas. Vilket av kokboksmåtten, kryddmått och tesked har störst volym? Tesked. Mm. 3. Jennifer. Vilken siffra är det på tangenten där tecknet för pund sitter på ett vanligt PC-tangentbord? 5. Siffran 3. Jonas. Ja. 4. Victoria. I vilket land föddes sjömilitären Horatio Neil Nelson 1758? England. Ja. Storbritannien. Horatio. Tar vi nummer 1. Nelson. Det är Kristina det. Vilken religion förknippas med minareter? Islam. Ja. Nu då? Det är jag. 5. Henrik, vad många lampor du har. Titta här. Vad heter landet? Etiopien. Det är Sudan. Men det gränsar ju till Etiopien där. Där. Skjuter ingen hare. Sa bonden och satte fällor i taket. Och Kristina får fortsätta. 7. Marianne. Ja. Vilket var året på 90-talet då Frank Sinatra dog, Stockholm var kulturhuvudstad och den lille Havfrun förlorade huvudet? 70-talet. 98. Hon fick huvudet avsågat. Dekapiterat. En lampa kvar, Marianne. Men Kristina får fortsätta. 2. Peter. I vilket landskap i Götaland hittar du en skidanläggning på Mössebergs sluttning? Halland. Västergötland. Utanför Falköping där. Och Kristina? 8. David. I vilket land hittar du staden Samarra och den guldbelagda Al-Askari-moskén? Egypten. Irak. Kristina? 5. Henrik, i vilket land vid Medelhavet var Antonis Samaras premiärminister 2012-2015? Grekland. Mm. Då kör vi nummer 7. Marianne, i vilken historisk fransk provins som en gång styrts av vikingar ligger städerna Le Havre och Rouen? Nej, kom inte ihåg. Normandie. Där man odlar äpplen och gör calvados bland annat. Henrik, vem ska svara på nästa? Då tar jag nummer 4. Victoria. Vad var det som smälte på den bevingade Ikaros när han flög för nära solen enligt den grekiska mytologin? Vingarna. Vingarna smälte ju inte, utan de var fastsatta med vax. Så att han flög för nära solen. Högmod går före fall. Henrik, vem ska svara på nästa? Nu tar jag nummer 6. Det är Jonas. Vilket av länderna Polen, Vitryssland och Litauen är störst till ytan? Vitryssland. Polen, Jonas. Polen, Polen. Henrik. Ja, då tar vi nummer 8 då. David. Amen. Vilken båttyp har ett namn som härleds från språket tamil och består av två sammanfogade långsmala flytkroppar? Katamaran. Ja. Det ser ut som du åkte längdskidor, men det var en katamaran du försökte se. Vi tar 2. Det är Peter. Vilken är Sveriges största filmfestival räknat till antal filmer? Stockholms. Göteborgs filmfestival. 2 igen. Okej. Okej. Eller hur? Det är så det ska låta. Okej. Ja. Vilket år stod det viktiga slaget vid El Alamein under andra världskriget då Rommels armé besegrades? 44. 42. David fortsätter. 6. Jonas, i vilket europeiskt land var Fabiola drottning innan hon 1993 efterträddes av Paula? Spanien. Belgien. David? 4. Victoria. I vilket land bildades hårdrocksbandet Bon Jovi i början av 1980-talet? USA. Ja, råder inget tvivel om det. Vi tar nummer 1. Kristina. Vilket grundämne har den kemiska beteckningen Ne?
Fick en i alldeles nyss. Vi ska dansa i... Neon kanske. Ja, neon är en i, ser du. Nummer 8. En kemilektion av Lena Philipsson. Nummer 8, David. Vilka var, enligt Bibeln, de två första människorna? Adam och Eva. Mm. Adam, han hade ju ingen svärmor. Så. Skönt. Lucky guy. Tre. Jennifer. Ja. Vilket ord efter grekiskans ord för ensam och bokstav syftar på ett namnskiffer av en persons ofta hopslingrade initialer? Monogram. Ja, monogram. Kom precis när du behövde det. Ja. Ett. Kristina. Vilken dockfigur som talade med Agneta Boll med Börjefors röst var krokodilen Genas kompis i ett barnprogram på 70-talet? Drutten och Gena. Drutten, och, oh, ja, ja. Drutten var det ju. Ja, David. Nummer 8. Okej. Vad kallas den part i ett tvistemål som ett krav eller ett anspråk riktas mot och som är motpart till den kärande? Äskande. Svarande. Precis som du, David, i det här programmet och alla andra som är deltar också. Vi har en final, tre stycken återstår. Det är Jennifer, Victoria och Henrik som gör upp om de sista två platserna till morgondagens tredje final. Tio poäng för lampa. Det gör att när vi sätter igång här så har Jennifer 20, Victoria har 20 och Henrik har 30. Jennifer jobbar som IT-konsult. Ja. Kan du komma hem och fixa mitt wifi? Nej, jag jobbar inte med de tekniska bitarna utan mer med programmen i datorn. Då. Jag förstår. Och sen är det mycket idrott för hela slanten, va? Ja, både att titta och röra på mig. Och så. Ja, och så kör du combat. Ja. Är det härligt att få, liksom, få ut vreden i combaten? Ja, det är hela kroppen får ge sitt. Du, lycka till här nu, vet jag, i finalen. Mm. Victoria, du går på mode- och designskolan i Borås. Hur länge har du pluggat där? Ett och ett halvt år. Mm. Och hur trivs du? Så du kommer från Boden ju. Mm. Hur trivs du här nere på västkusten? Det blåser, och det är kallt, och det är mörkt och det är inget snö. Västkusten. Det säger väl allt. Det säger allt. Ja. Kommer du klara av studierna här ändå? Ja, det tror jag. Trots vädret. Trots vädret. Ja. Lycka till här nu, vet jag. Tack, tack. Henrik, du jobbar som handläggare inom kriminalvården. Jajamän. Och sen pluggar du på fritiden, sa vi om dig. Jo, det är min hobby. Vad läser du? Vad pluggar du då för? Det senaste har det varit religionsvetenskap. Mm. Lite annat smått och gott. Och tentar du av alltså, på universitet? Ja, eller? Det är universitetet. Ja, förstår. Har du något mål med det? Eller är det bara... Nej, det är mest för kul att lära sig och hitta något att läsa om. Precis. Lycka till nu i finalen. Det handlar om att trycka först och svara rätt. Då får man 10 poäng. Svarar man fel ger man bort 10 poäng till båda motståndarna. Leder man när vi lägger av. Då vinner man. Lätt som en plätt. Kan tyckas. Fina universitet. Rubriken. Tryck när ni kan. Vilket ord följer i namnet på USA:s elituniversitet MIT? Massachusetts Institute of Jennifer. Teknik. Technology. Är det MIT? Ja. Tryck när ni kan nu då. Fotbolls-VM är rubriken. I vilket sydamerikanskt land avgjordes herrarnas fotbolls-VM 2014? Henrik. Brasilien. Mm. Det går ifrån i ledning och har spelet sjukdomar. Ja, jag tar den. Vilken cancersjukdom vill man uppmärksamma med symbolen rosa bandet? Bröstcancer. Mm. Mm. Lyxkrogar. Ja, kör på. Vilken liten ö utanför Södertälje har gett namn åt en fin krog med stjärnor i Michelin-guiden? Oaxen. Mm. Flytta från Oaxen till Djurgården också för några år sedan. På matbordet, Henrik. Ja. Vilken kolsort är huvudingrediens i salladen coleslaw? Vitkål. Mm. Mm. Företag? Ja. I vilket landskap grundades verkstadskoncernen Hägglunds 1899? Medelpad. Nej. Ångermanland. Det var inte så himla långt ifrån ändå. Men Victoria och Jennifer får 10 poäng var och nu har ni chans att trycka in er här. Måste göra det om ni ska hinna fatta Henrik. Formel 1 i rubriken. Vad kallas den plats på en Formel 1-bana där teamen gör däckbyten under ett lopp? Apex, bargeboard eller depå? Jennifer? Depå. Ja. Ja. Ja, flaggor i rubriken. Det tar jag.
Vilken färg har fältet på Namibias flagga som solen vilar på? Grön. Blå. 10 poäng till Victoria och 10 poäng till Henrik. Nu är spelet fritt. Det är knapptryckning som gäller. Flickböcker är rubriken. Vad heter huvudpersonen i en serie på 47 flickböcker av författaren Mary Wijk som började ges ut 1958? Jennifer? Kulla gulla. Lotta. Lotta Månsson. Ädelstenar. Tryck om ni kan. Vilket ord brukar användas om ädelstens imitationer? Maîtresse, strass eller fadäs? Henrik? Strass. Mm. I havet, Henrik? Ja, tack. Vad är ett annat namn på kräftdjursordningen lysräkor som är ett plankton? Ingen aning. Krill. Nu är spelet fritt, tryck när ni kan. Simmare är rubriken. Från vilket land kommer simmaren Ian Thorpe? Jennifer? Australien. Han är från Australien och har jättestora fötter. Bra. Tidskrifter? Ja. Vilken svensk tidskrift grundades på 70-talet av Johan Ehrenberg? Etc. ETC, etc. Datahistoria är det som gäller nu. Och knapptryckning. Vilket datorföretag tillverkade 1971 världens första kommersiella mikroprocessor kallad 4004? Henrik? Motorola. Intel Corporation. Gjordes för en miniräknare. I klostret är nästa ämne. Ska vi se vem som trycker först. Vilket bakverk delar namn med en manlig medlem av ett kloster? Victoria? Munk. Ja! Yay! I kameran, Victoria. Ja, jag provar väl den. Gör det, tycker jag. Vilken beståndsdel på en kamera reglerar exponeringstiden och mäts i sekund eller sekunddelar? Bländare. Nej, det slutar det. 10 poäng till Jennifer och Henrik. Och nu är det knapptryckning. Udda djur är rubriken. Till vilken djurordning hör näbbdjur och myrpigsvin som är något så ovanligt som däggdjur som lägger ägg? Henrik? Kloakdjur. Ja, kloak. Och det är inte för att de lägger ägg i kloak, utan jag tror att gången som äggen går igenom i kroppen kallas kloak, va? Koreakriget, Henrik? Ja, varför inte? Under vilket årtionde på 1900-talet pågick Koreakriget? 50-talet. Mm. Forntida städer? Ja. I vilket land där sassaniderna härskade under flera hundra år ligger den forntida staden Persepolis? Grekland. Iran. 110 till Victoria, Jennifer 90, Henrik upp i ledning på 150 poäng. Sjukdomar är rubriken nu, den som trycker först får svara. Vad kallas sjukdomen lepra med ett annat ord? Henrik? Spetälska. Mm. Pirater. Ja. Vilken färg har vanligen dödskallen och benknotorna på den klassiska sjörövarflaggan som kallas Jolly Roger? Vit. På svart botten. Serietecknare, Henrik? Ja. Vilken tecknare har gjort seriealbumen Brynebrinks och Fucking Sofo? Ulf Malmqvist. Lena Ackebo är det. South of Folkungagatan. Uppe på Hipstersöder. Tryck när ni kan. Biosuccéer är rubriken. Vem skrev musiken till låten Circle of Life i filmen Lejonkungen? Victoria? Elton John. Ja! Tim Rice skrev texten. Och du har spelet. Berömda slag är rubriken. Jennifer. Vilken stad var 1862 skådeplats för ett slag i amerikanska inbördeskriget och delar namn med en stadsdel i Brooklyn? New York, nej. Apropå hipstersöder som vi var inne på. Williamsburg. Det var där själva hipstern skapades. Mm. Dakar Rally, Victoria. Vill du ha den eller passar den till någon annan? Jennifer. Okej, Jennifer. Vilken Annie blev 2015 första svensk att ha kört både bil och motorcykel i Dakar Rallyt? Johansson. Annie Seal. Körde flera mil en gång med motorcykel med båda handlederna brutna och en gren genom benet också. Stenhårt. Kyrkor, Victoria. Jag testar den själv. Okej. Okay. Vilken kyrka på Östermalm i Stockholm
har fått namn efter Karl den tionde Gustavs hustru? Sofia. Hedvig Eleonora. 10 poäng till Jennifer och Henrik. Och spelet är fritt, tryck när ni kan. Masskrockar är rubriken. I vilket landskap ligger Tranarpsbron där en masskrock inträffade 2013? Henrik. Skåne. Ja, visst. Det var där det frös till is, va? Så alla bara kanar på en skridskobana. Öar, Henrik. Jennifer. I vilket hav där Tyrenska havet utgör en del ligger Sicilien? Medelhavet. Mm. Den är Henrik, den hade du nog tagit, tror jag. Visar upp den. Författare, Jennifer. Ja. Vilken Neil har skrivit raggningsboken The Game och rockbiografin The Dirt om Mötley Crüe? Neil Young. Nej, Neil Strauss heter han. Två fantastiska böcker. Homeland är rubriken nu, den som trycker först får svara. Vilken Claire spelar rollen som Carrie Mathison i den amerikanska tv-serien Homeland? Henrik. Danes. Mm. De där danskarna. Precis. Turkiet. Ja. Vem valdes till Turkiets president 2014? Oh. Nej. Erdogan. Recep Tayyip Erdogan. Fornfynden nu. Nu är det knapptryckning också. Vad är den forntida Ottarshögen som finns i Uppland? En gravplats, borgruin eller skriftsamling? Jennifer? En gravplats. Mm. Har du spelet? Gräs är rubriken. Victoria. Vilket gräs av släktet Panicum har långa vippor, används som sädeslag sedan forntiden och i vissa länder även till öl? Papyrus. Det är hisch. Jennifer får 10 poäng där. Diplomater. Victoria. Vilken fransk titel benämner en diplomatisk tjänsteman som har ansvaret i ambassadörens frånvaro? Supplant. Chargé d'affaires. 10 poäng till Jennifer. TV-serier. Victoria. Oh, kom igen nu, Victoria. Vilken Trey har tillsammans med Matt Stone skapat tv-serien South Park? Ingen aning. Trey Parker. Nu är du uppe i delad andra plats med Victoria och Jennifer. Men du har spelet. Brottning. I'm sorry. Victoria. Victoria. Vilket efternamn har systrarna Sofia och Johanna som båda tog guld vid brottnings-EM 2014? Mattsson. Titta, där tog du hem den där brottningen i alla fall. Och längre än så hinner vi inte idag. Henrik tog hem det hela och det innebär att Jennifer i princip går bort sin andra plats till Victoria. Och vi har en fredagsfinal. Vi har samlat 8 stycken under veckan som har gått. Imorgon står de här i pultarna redo för den sista striden. Hej!